hiss. Monospace. Se vad kan är. Här borta blir det. De åker då. De får åka upp först. Häftiga hissar det här. Monospace. Ja, det var stora. Nu ser vi vilket som kommer. Vilken av de stora? Den här eller den där? Det är denna. För knappen sitter ju där. Här blir det nu. Wow, här var det snyggt. Det står inte de byggda de här tyvärr. 2015. Låst. Ska du åka med eller ska du åka själv? Ja, vad vill du? Du kan gå ut och saker. Oj. Och här var det snabba bonuspace. Här de här vet snabba. Trygga hisshandlarna. Jag tycker om det här på nämnset. Det här var också epic. Och jag får byta batteri. Det var snabbt. Det var snabba, men det tar ändå lång tid att komma. Första gången. Hit. Nej, vi ska till minus ett. Oj, det var jättegott. Det står tyvärr inte de här dygda. För de har klistrat det före inspektionslappen. Ja, det är snyggt med speglar och grejer om minispejsarna. Vi ska vi inte, utan vi ska ytterligare ner. Är det på den kärs? Oj, vad det skakar. Plan minus ett. Så. Något här inne. Oj, vad undrar vad de tog vägen. Du vet, som Sweden och andra. Och de är där ute. Så se vad det här är för någon. Andra dress här. Vattenfallet 6 är det där. Vattenfallet 6, ja. Så. Nu har vi minispace här inne. Så. Där sitter jag. 19.